Sådär, dag två. Det har inte riktigt gått som planerat. Vi hade tänkt flyga drönaren, men då har det varit väldigt, väldigt blåsigt. Och idag regnade. Vi hade tänkt träffa en massa polare, men då har inte det riktigt heller gått ihop. Så just nu ligger en liten smått frustration över vad man ska göra. Vi behöver faktiskt vänta några timmar tills det är dags att montera ner det eventytan vi har igång just nu. Så vi behöver kreativt komma på någonting. Kanske gå ut. Nu regnar det i och för sig, men någonting måste vi göra för att döda de här timmarna. Vi ska ta och gå in i stan, Ströget, och se vad som händer där inne. Där, nu är vi klara. Vi har packat ner alltihopa. Nu ska vi äntligen flyga hem. Yes. Tja Peter, tja. Hur känns det att vara klar? Det känns underbart. Helt underbart. Är det någonting mer du vill säga till YouTube?